Välkomna hit allihopa. Vi som är värdar för det här seminariet är jag, Rickard Larsson, Socialdemokraterna, Socialförsäkringsutskottet. Och det är jag, Katarina Brännström, också Socialförsäkringsutskottet, och jag representerar Moderaterna. Och vi ska inte säga så mycket. Egentligen så kände jag när man gick in här och när man hörde och nu lade sig i salet att man egentligen inte behövt ha en massa föredragningar och så, utan det räckte att man fortsatte prata. För att det är så mycket bra och roliga diskussioner som redan har kommit igång. Men vi tänker att vi har jättemånga bra föredragshållare här som ska få en liten stund var för att prata om de här jätteviktiga frågorna. Så att vi ska från vår del bara hälsa er välkomna till riksdagen och hoppas att vi får en väldigt bra stund här tillsammans. Ja, och jag heter Elisabeth Wallenius och är ordförande i Funktionsrätt Sverige. Och så vi som initiativtagare tycker att det här är superviktiga frågor för oss, för våra förbund, men framför allt för de människorna som vi ofta representerar. Så vi är superglada för att ni båda två har möjliggjort det här idag. Och jag tänker heller inte säga mer än att jag bara är väldigt tacksam och lämnar över till Mikael Klein som är den som fixar till det.